Sådär, tjena allihopa och välkomna till en ny video här på min kanal. Mitt namn är Martin Hansson. Och idag tänkte jag göra en spelvideo första gången någonsin. Jag vet att några månader sedan, då gjorde jag en video på min kanal där jag sa typ såhär, tjena allihopa, att mitt konto hade försvunnit. Att jag hade fixat ett nytt konto och en ny YouTube-kanal. Och så sa jag, om ni kan gärna prenumerera och slå på notisklockan. Och så kommer jag fortsätta med den här YouTube-kanalen istället. Och ja, det är någon person som hade prenumererat. Kommer inte riktigt ihåg namnet, men om fler... Men vad fan? Om fler prenumererar och slår på notisklockan kommer jag fortsätta med fler videos. Men i alla fall, detta är min första spelvideo. Jag ska göra en Minecraft-video nu. Jag har byggt en, vet inte om ni vet, Teen Titans Go-huset. Har jag byggt som ni ser här. Från Teen Titans Go Cartoon Network. Så ja... Och jag tänkte bara visa det. Jag har typ några hus. Jag har en katt som är där nere. Och jag kör creative. Och sen det där som jag har här. Det var bara någonting jag byggde. Bara någonting, för jag hade ingenting att göra. Och sen tänkte jag att jag skulle bygga Teen Titans Go. Eller det är T-tornet som det kallas. Och fråga mig inte varför jag dödar zombies. Men ja, vi kan ta en liten rundtur i huset. Min katt är där, ja. Den ska vara i källaren. Vi kan börja här i det som jag kallar källaren. Och det är... Det är bara en gång här som går. Katten här. Följer katten med nu här. Ja, men det är bara en gång som går här. Och sen ut här. Och ja, det är ingenting mer. Jag bara gjorde det för... Jag vet ju inte. Jag bara har det här. Och sen har vi ett till rum här. Och här är det bara en kista med lite grejer. Så, där ja. Och så har vi en tillbordning här där det är ett crafting table bara. Inget speciellt med det. Och jag behöver egentligen inte det, för jag kör creative. Och här har vi bara en sån space. Och jag har en fisk. Och jag har en fisk här, jag vet inte varför. Och sen har vi mitt rum som jag har gjort här uppe själv. Och det här rummet har jag, ska jag säga, 1, 2, 3, 4 hundar eller vargar eller vad det är. Och sen har jag en säng här, jag bodde faktiskt över nu. Nu kom katten och så. Men ja, det är typ det. Inget mer att säga. Prenumerera gärna och slå på notisklockan om ni vill se mer Minecraft-videos. Jag skulle kunna göra reaktionsvideos med. Där jag reagerade på någonting. Eller skulle jag kunna, alltså så här, reagera på min mobil. Eller typ jag spelar någonting på min mobil. För jag har ett spel som är rätt så likt CSGO. Som var väldigt populärt på min förra YouTube-kanal. Eller jag jämför det med CSGO. Jag vet inte om det ska vara en kopia av CSGO. Men jag tycker det ser ut som CSGO. Men ja, jag skulle kunna spela det. Och jag har en massa andra spel. Jag har något spel med när man ska göra inbrott hos sin lärare. Och göra pranks där. Det är svårt att förklara. Men ja. Och sen prenumerera gärna på min och min kompis YouTube-kanal. Martin och Mattias heter de. Och ja, där gör vi typ livestreams och sånt. Men jag har blivit mutad från Discord. Alltså helt. Jag ska se om jag kan fixa det. Men det funkar. Det är bara konstigt, men ja, jag ska se om jag kan fixa det. Och sen gör vi videos bara typ. Och sen brukar vi typ leka hos varandra och så. Men ja,
Jag har inget mer att säga. Jag tror jag får avsluta videon nu. Jag har en hund i fönstret. Men jag tror vi får avsluta videon nu. För inget mer att säga. Om ni vill se mer Minecraft eller reaktionsvideos. Eller om jag bara ska spela något annat spel. Så tumma upp den här videon och skriv i kommentarerna. Ni får en bra dag. Syns nästa video. Ta hand om er och hej då.